Ja, det var en gång två stycken paprikor. Två stycken paprikor. Två stycken paprikor. Kom, börj, åkande. Kom. Åk. Oj, åh nej, krossa dem. Åh nej. Woo, hej, vi har det jättebra här. Det här är det bästa som kunde hänt oss. Nu kan vi simma i tomatjuice. Woohoo! Jaha, tomaterna blir jätteglada.